Han vill inte snickra, inte leka och göra fanskap som alla andra pojkar gör. Nej, han sitter hemma och läser. Massa vuxenböcker som du ger honom. Han cyklade dit själv och han sökte. Det kommer bara bli värre om han ska gå på det här högfärdiga lärverket. Glöm aldrig var du kommer ifrån när du svassar omkring med de här snobbarna där. Tidigt i morse invaderade tyska styrkor Danmark och Norge. Svenska trupper försvarar våra gränser. Den svenska hemliga polisen gör upp listor på alla judar för att köpa så. Det var så många jag kände igen det. Som jag varit där förut. I musiken. Vad är det fel på min musik? Vad är det mer? Vad är det så jävla rädda för? Jag anar inte hur mycket jag älskar. Sverige blomstrar, Simon. Ja, du visste precis hur man skulle tjäna pengar på kriget. Hur mycket är din socialism värd? Så jag ska tala om en sak för dig, Simon. Att valkar, det har jag tagit mig fan fortfarande mina händer. Jag har tänkt mycket på det. Jaså?